Tack så hemskt mycket, Lotta. Och väldigt roligt att se att det är några som har tagit sig hit en dag som denna när det är snö och väder och man kanske har suttit uppe sent på natten och tittat på valet. Så det känns lite overklig morgon idag, men vi tycker ändå att vi ska ägna en stund här nu åt att fokusera på bostadsfrågan som ju är så oerhört viktig och central i alla människors liv. Det går ju inte att komma ifrån att det är en av huvudfrågorna för varje människa. Hur ska jag bo? Var ska jag bo? Och hur trivs jag med boende? Precis som Lotta sa så vill jag presentera en bok som kom ut i år som heter 13 myter om bostadsfrågan som ser ut så här. Och jag kollade också innan att det finns här på biblioteket ifall man vill låna den. Och det gjorde det faktiskt. Den här boken har vi skrivit därför att vi tyckte att det behövdes lite nya tankar, nya sätt att resonera, lite andra röster i bostadsdebatten idag. För väldigt mycket har det dominerat av vissa politikers synpunkter, mycket branschen, mycket handlar om kostnader, hur mycket ska det kosta att bygga, hur mycket måste man tjäna som byggföretag för att det ska vara lönt att bygga bostäder. Och ganska lite har det handlat om människor. Och människor, hur ska folk ha råd att bo? Och vi vet ju att det har skett en utveckling där kostnaden för boendet har ökat betydligt mer än vad löneinkomsterna har gjort. Så det här gapet mellan vad vi får in i våra i månadslön och vad boendet kostar har ökat väldigt, väldigt drastiskt. Och det här idén om att man kanske, kring 70-talet så talade man om att man skulle ungefär 20% av sin inkomst på boendet. Under senare år har man pratat om 30%, men vi vet att idag är det många som betalar betydligt mer av sin inkomst till kostnaden för boendet än så. Beroende förstås på vilken stad man bor i, men det finns ändå en tendens till att boendet har blivit mer och mer dyrt för alla människor. Så de här frågorna tycker vi är viktiga att ta utifrån det perspektivet och problematisera de här diskussionerna som pågår idag på lite annorlunda sätt. Idag så pratar jag egentligen inte bara för mig själv, för att som Lotta sa så är vi en forskargrupp som heter CRUSH. Och jag tyckte vi var ett fyndigt namn, vi kallas för Critical Urban Sustainability Hub. Och det är en koppling då mellan Critical Urbana Studier och Urban Studies och Sustainability Hub som är så här begrepp som cirkulerar mycket. Hållbarhetsfrågan är väldigt centrala. Så vi ville föra in det kritiska perspektiv på de här hållbarhetsfrågorna som vi tycker att bostaden faktiskt är en del av. Så jag talar för de som vi är 14 författare till den här boken, så att jag är absolut inte ensam författare till den. Vi kallar det för myter. Och myt är ett sånt där begrepp som cirkulerar på lite olika sätt och man kanske har en uppfattning om vad man tänker att det betyder. Men vi menar att myt, det är inte så här direkt synonymt med att någonting är falskt, utan en myt, det är någonting som blir till en sanning. Att om man säger det tillräckligt ofta, om man skapar en berättelse kring någonting som ständigt upprepas, så blir det till slut en sanning. Och det är väldigt svårt att motsäga den, därför att det är ju så här det är. Ja, men det måste vara på det här sättet. Och det är väldigt svårt att höja röster som pekar i andra riktningar. Och det menar vi att därför måste man titta på de här myterna, vrida och vända på dem. Och det kanske inte är så att ena är sant eller falskt, men det kanske handlar om olika perspektiv och det kanske handlar om olika ideologier och värderingar som ligger bakom föreställningar om hur det ska vara i världen. Så därför så har vi kallat det här för myter. Och att det är myter som vi då vill ifrågasätta, problematisera, kanske gå tillbaka till och säga finns det andra tolkningar av detta som vi kan göra. Så det är inte att säga att det ena är rätt och det andra är falskt, utan det är att säga att det här är sanningar som man kanske kan ha flera synpunkter kring. Och det är så som vi har velat göra med den här boken. Och det är ganska roligt, för det är många som från fastighetsbranschen som blir väldigt provocerade av att vi har lyft frågorna på det här sättet. Som börjar komma med motmyter. Men det är ju en bra sätt att få igång en diskussion, så det är ju faktiskt lite intressant att det har fått det genomslaget. Vi hittade massa myter. Och det här var någonting i början av det här forskningssamarbetet. Vi började liksom lägga på bordet. Men vad är det för sanningar som cirkulerar? Och hur kan vi fånga upp de här? Och vi hittade 13 stycken som vi bara rakt av kunde säga att det här kan vi skriva ett varsitt kapitel om. En del kapitel är samförfattade också. Jag hinner naturligtvis inte ta upp alla de här. Jag kanske också ska ha lite koll på tid. Men jag tänkte försöka hinna med 3 stycken i alla fall. Och de hänger ihop. Och kanske själva grundargumenten i den här boken. Och det är den första myten om att mer marknadsekonomi är lösning på bostadsbristen. Här tycker vi att man kanske måste börja frågasätta det eftersom vi ju nu har en akut bostadskris i Sverige. Som är skapad väldigt mycket utifrån ett väldigt starkt marknadsfokus på bostaden. Utan regleringar och utan subventioner.
Den andra som jag tänkte hinna ta upp är myten om att vi kanske måste sänka, att vi måste sänka kvalitetskraven. Att om alla ska kunna få bostäder i Sverige så måste folk acceptera sänkta kvalitetskrav. Det är en myt som cirkulerar väldigt mycket. Och en annan myt är att oseriösa fastighetsägare är en orsak för utsattheten på bostadsmarknaden. Så man också måste kanske gå lite bakom den sanningen. Och sen ser ni här att det finns också massa andra frågor som vi lyfter. Som handlar om segregation, som handlar om att det är alltid bättre att köpa än att hyra sin bostad. Och att det är alltid mer lönsamt att äga bostäder än att hyra och så vidare. Sånt som också är väldigt mycket sanningar som cirkulerar. Så den första myten då. Och jag glömde säga det, vi har ju haft ett samarbete här med Sara Graner som är serietecknare verksam i Malmö. Och hon har då läst alla våra myter och sen så har hon gjort en teckning som hon tycker illustrerar dem. Och jag tycker de här teckningarna är helt fantastiska, man kan verkligen sitta och meditera lite över dem. Så om jag tolkar den här teckningen så är det då byggbranschen, bostadsmarknaden där som ligger och ska bli och den behöver fixeras. Och här kommer någon som ska försöka lösa det men har egentligen ingenting att säga. Därför att de här lösningarna är provade om och om igen men de har inte löst någonting. Den här tomma pratbubblan där tyder på att här saknas det mer argument. Och för att säga någonting om det här då, den här myten, så kan man ju säga att det vi vet, antalet hyreslägenheter har minskat drastiskt under 2000-talet framför allt. En hel del hyresrätter har omvandlats till bostadsrätter. Andra har helt enkelt berott på minskat byggande i kombination med detta. Allmännyttan har omvandlats, både köpts upp av privata fastighetsägare men också omvandlats ibland till bostadsrätter. Och de här bostadspriserna som jag sa och hänger ju inte riktigt ihop med den lönenivån som vi har haft. Och det har ju också gjort att många då, framförallt med lägre inkomster, har sett att allt större del av deras disponibla inkomst får gå till boendet. Medelklassen som ju då kanske ibland kanske skulle vilja hyra en lägenhet men som inte hittar några hyresrätter, de köper lägenheter och tvingas att dra på sig väldigt stora bolån. Och idag så finns det väldigt få lägenheter till rimliga priser. Många söker ett förstahandskontrakt och kan inte få det. Och kraven på att hyra ett förstahandskontrakt har också ökat. Man måste ha fasta inkomst. Det finns massa olika krav som är kopplade till att få tag på ett förstahandskontrakt. Jag bara tog med här också för att se hur absurt det har blivit. Om man nu ser på vad priserna på bostadsrätter, och det här är från mäklarstatistik som kom här förra månaden, så kan vi ju se att det är naturligtvis stor skillnad mellan de stora städerna, men i centrala Stockholm, så om man ska köpa då en lägenhet på 60 kvadrat, kanske en två, så ligger den idag på 5,5 miljoner. Det är ju helt sanslöst. Det här är ju inte kopplat till bostadens värde, utan det här är ju rena pengar som går direkt in i bankens värde. Och vi har ju en gigantisk lånebubbla som håller på att växa fram här. Som förr eller senare kommer att spricka. Men då kan man fråga sig, har vi bostadsbrist eller har vi bostadsojämlikhet? Och det finns ju lite skillnad här, för bostadsbrist är ju naturligtvis, det kan vi ju lösa om vi bara bygger väldigt mycket. Men det är ju inte säkert så att bara nybyggande kommer leda till att vi löser bostadsbristen. För folk ska ju faktiskt ha råd att bo i lägenheter också. Och när nyproduktionen är så dyr som den är, så är det ju fråga om vem som kommer ha råd att bo i dem. Och då finns ju föreställningen om att om man bygger nya lägenheter så kommer människor att flytta till dem och det kommer skapas en flyttkedja som då gör att det blir rörelse på bostadsmarknaden. Så har ju ideologin varit väldigt mycket. En annat argument här då som vi vill titta lite närmare på är det här med bostadsbristen. För det är ju någonting som alla är överens om att vi har bostadsbrist. Det är man ju överens om i alla läger. Men frågan är ju hur den bostadsbristen egentligen ser ut. För på något sätt om man tittar närmare så har inte boendeytan, om man tittar på det helt generellt, minskat. Utan den har, alltså antal kvadratmeter som människor har att bo på, har ju egentligen följt befolkningsutvecklingen. Så det är inte så att vi har mindre boyta idag. Och det är ju ganska intressant. Egentligen så har trångboddheten minskat istället för ökat som man kanske skulle tro. Men, det finns alltid men då. Det här är ju väldigt stora geografiska skillnader naturligtvis. Och det är också väldigt stor skillnad beroende på vem man är, alltså mellan olika samhällsgrupper. För boendetätheten och trångboddheten har ju ökat bland vissa grupper. Alltså i de fattigaste områdena så har ju trångboddheten ökat väldigt drastiskt. Och framförallt de miljonprogramsområdena. Och samtidigt så har boendetätheten minskat i Stockholms mest välbärgade områden. Så här finns det också en ojämlikhet mellan boendeformerna, hur mycket yta man har.
Och sen så handlar det också om människor som är utländsk bakgrund. De är betydligt mer trångboda än då sådana som är födda. Eller utländsk bakgrund brukar man definiera om man har den första generationen eller att man har föräldrar som är födda i ett annat land. Så det kan ju vara personer som också är födda i Sverige som definieras som utländsk bakgrund i den här statistiken. Och också handlar det om ungdomar är betydligt mer trångboda än äldre. Och framförallt så är ensamstående föräldrar trångboda. Som ju också kan naturligtvis vara ett resultat efter en skilsmässa där man behöver söka en ny boendeform. Och då kan man säga så att branschen säger, och det finns ju väldigt många olika rapporter som kommer hela tiden. De håller med om att det finns en skriande bostadskris och att byggsektorn egentligen vill bygga. Men att det måste bli mycket lättare för branschen. Och det är ju här som alla de här kraven då på avregleringar kommer. Man måste förändra lånerestriktionerna, man måste sänka bullerkraven, man måste förändra byggnormerna, det måste gå fortare att bygga. Själva plan- och bygglagens process är för långsam, ett argument som ofta kommer upp. Och vi måste ha fri marknadssättning som gör det motiverande för byggbranschen att bygga. Och de här flyttkedjorna kommer då komma igång om vi bara får igång byggandet. Så det här är den argumentation som då ofta förs fram. Men då tycker jag att man måste tänka efter på de här frågorna. För första kan man säga att marknadsstyrning har ju hittills inte löst bostadskrisen, utan den har ju akut förvärrats sedan 90-talet. Avregleringen och byggandet som blir billigare för branschen inte säkert att det blir billigare bostäder för människorna i andra ändan. Jag tycker det är viktigt att se att bostadskrisen faktiskt är ett socialt ekonomiskt problem. Att det handlar om ett ojämlikhetsproblem som jag pekar på. Det finns bostäder om man har råd att köpa dem. Man kan bo i stora bostäder om man har råd att betala för det. Och bygger vi då bostäder så är det ju inte det som kanske löser problematiken, för vi behöver framförallt ha billiga bostäder. Därför att de nyproducerade är alldeles för dyra. Och sen visar sig också att flyttkedjor, det fungerar bara inom vissa segment. Det fungerar inte mellan olika samhällssegment. Alltså det är inte så att en låginkomsttagare har möjlighet att flytta vidare i de här lägenheterna som blir frigjorda för att andra som är mer inom, rör sig inom höginkomstsektorn, segmentet byter bostäder. Och byggs för mycket så sjunker priserna på bostadsrätterna. Och det kan leda till en stor lånekris. Då sitter folk med väldigt stora lån och får inte tillbaka de pengar de ska sälja sin lägenhet. Och det här är ju ett stort problem i Stockholm. För om man börjar bygga för mycket i Stockholm, vad kommer hända då? Kommer priserna sjunka och folk kommer sitta där med gigantiska lån som inte kan betala tillbaka. Så det här är ett väldigt, väldigt komplext problem. Så frågan är vad som är problematik och vilken ände man ska börja angripa de här sakerna. Men att bara mer marknadsekonomi, som ju många argumenterar för, är lösningen, det tror vi man måste ifrågasätta. Och den andra myten som jag tänkte hinna koppla på här i alla fall är om kvalitetskraven, som jag ofta återkommer, att vi måste sänka kvalitetskraven. Vi har för bra bostäder helt enkelt. Och det här är något som har cirkulerat i politiken ganska länge. Vi har ett par bostadsministrar här som har uttryckt om detta. Också finansminister. Som har sagt att vi måste ju inse att vi inte kan driva upp kraven till max om vi samtidigt ska ha billiga bostäder. Och det här ledde till att den förra regeringen då tillsatte en utredning som Boverket fick göra, den myndighet som ansvarar för bostads- och planeringsfrågor. Och de kom då fram till ett antal olika regeländringar som framförallt då gäller små bostäder och som mest riktar sig mot ungdomar och studenter. Att där kan man sänka kraven. Och det innebär att idag så kan en nybyggd småbostad vara som mest 35 kvadratmeter och minst 21 kvadratmeter. Det rör sig som väldigt, väldigt små bostäder här. Och du behöver endast ha ett fönster och samtliga funktioner förutom hygienrum kan överlappa. Alltså man kan göra alla saker i alla typer av rum. Och då har vi här några olika exempel på hur det här kan se ut. För det är ju många som har testat att ta fram den här typen av bostäder som framförallt riktar sig till studenter. Och sen så fick man också dispens för att göra ännu mindre bostäder för att se om det skulle kunna vara ett sätt för att få igång byggandet och också skapa möjligheter för studenter att hitta boende. För som vi vet så är det här årligen ett problem när terminerna börjar på hösten och så ska vi ha massa studenter som är bostadslösa. Så det här är ju naturligtvis en viktig fråga. Och de här kraven då, de är alltså ännu lägre än de som Boverket bestämde om. Så här ser vi verkligen exempel på trångboddhet. Man ser hur ytor pressas. Vi har funktioner som överlappas. Man ska kunna göra allt i samma miljö. Så naturligtvis en sämre livsmiljö och det är sämre ljusintag och sånt som vi har liksom mycket kunskap om att det är viktigt för människor.
Och sen är ju frågan här då, är det här bara för studenter? För hur länge är man student? Och vi vet ju också att många fortsätter att skriva in sig på högskolan så för att kunna ha tillgång till sin bostad, till sin studentbostad. Så det här är ju någonting som riskerar att dra ut över många, många år. Och det kan ju också vara så att man hinner bilda familj under den här tiden. Så det här att vi måste sänka kraven, det handlar ju om att sänka, inte att alla ska sänka kraven, utan att vissa ska sänka kraven. Som man då har sett som grupper som inte behöver ha samma möjlighet, inte samma boende. Och då har man ju också kanske en viss föreställning om hur en student ska vara. Att man ska vara en viss ålder, man ska liksom ha man ska ung och energisk och frisk och pigg. Så man kan bo i den här typen av bostäder. Och det här idealet som vi har haft sedan 30-talet om att skapa den goda bostaden. Och någon gång på 60-70-talet så var vi väldigt stolta med den svenska boendestandarden som var väldigt hög i Europa. Som vi hade då lyckats skapa. Det håller ju nu då på att taggas väldigt mycket i kanten. Och de här krav på standarden, det har ju varit något som har varit en del av vårt välfärdssamhälle. En väldigt viktig fråga att vi ska ha gott boende. Och som alla politiker har varit överens om tidigare, men som nu börjar skäras lite i kanten. Och det är frågan, måste vi sänka kvalitetskraven? Är det enda vägen framåt för att vi ska få bostäder till alla som behöver det? Och nu har jag redan dragit alldeles för mycket över tiden. Så jag kanske ska sluta där. Och så får jag säga att vi har massa andra spännande frågor som vi också lyfter i den här boken. Det gick väldigt fort det här kvarten. Ursäkta för det. Tack så mycket.